Hej, jag heter Mari Hitti och är lead stylist för Tresemme Sverige. Hej Karo. Hej. Vad ska vi ta på med dig idag? Jag skulle vilja ha lite rockiga lockar. Det tror jag skulle passa dig jättebra. Grymt, då kör vi. Ja. Jag börjar med att tvätta håret med shampoo och balsam från Perfectly Undone. Den är silikonfri och gör att håret blir mottaglig för styling. Innan jag börjar föna så applicerar jag seafoamen i botten av håret och sea salt sprayen på topparna. De innehåller algextrakt som gör att lockarna håller mycket längre. Då börjar vi föna. Viktigt när man fönar för den här typen av lockar är att man bara fönar håret med fönen och inte med borsten. Jag använder en smal locktång för att få till de rockiga lockarna. Viktigt när man lockar håret är att man håller locktången lodrätt, tvinnar håret runt locktången, håller ungefär i 5 sekunder och släpper ut. Och när vi har lockat klart, då drar vi ut lockarna med fingrarna. Och nu för att få en extra twist på det, så tänkte jag göra en fläta på det här uppe. Avslutningsvis så fäster jag flätan med nålar. För den här looken har jag använt shampoo och balsam från Perfectly Undone, seafoam i botten, sea salt sprayen på topparna, fönat det, sen lockat det med en smal locktång, dragit ut det med fingrarna och gjort en extra twist. En fläta. Vad tycker du? Det ser jättekult ut.